Hej. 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 Det känns väldigt speciellt och starkt och stort och man fylls av många känslor här idag. Och när man är sjuk, då är det ju så viktigt hur man har det runt omkring. Jag tänker på den otroligt proffsiga personalen som jag vet att finns här på Huddinge. Hur lokalerna är, att man känner att man kan gå undan eller att man kan få vara i fred eller vad man nu har för behov. Så jag är så glad för er att ni får den här nyrenoverade lokalen. Både för personalen och för barnen och föräldrarna. Så jag vill verkligen gratulera er och önska er lycka till framöver. Och jag hoppas verkligen att alla barn som är här ska få, att det ska gå åt rätt håll och att det blir bra. Det är inte alltid det är så, men jag håller alla tummar och tår och önskar er all lycka till. Ska vi klippa? Ja, nu har jag kommit en bra bit. Kolla, här då. Ska vi? Ska vi ta lite där. Gud vad det var dåligt insats mot för min. Ja, det var dåligt. Det är så skön sången. Det var fantastiskt. Nej.